de genusforskare som har gått så långt att de letar efter förtryckta strukturer i en kaffekopp, alltså de ska inte ha fortsatta anslag, utan där så tror jag till viss del faktiskt att det handlar om att främja sin egen karriär. Välkommen till den nya välfärdens YouTube-kanal. Det sveper en våg genom Sverige i form av genusdagis. Våra förskolor tar in genuspedagoger som ser till att det anläggs ett genusperspektiv på hela verksamheten. Och de genusforskare som går längst anser att inte bara gungor utan även sandlådor, rutschkanor och cyklar är genuskodade och därför inte lämpliga i förskolan. Tanja Bergqvist, som inte bara är matematiker utan även mamma, skrev en kritisk debattartikel om det här och fick ett väldigt gensvar. Hon är med oss i studion idag. Och jag skulle vilja börja med att fråga dig, Tanja. I vår moderna tid, kan man verkligen acceptera att pojkar och flickor beter sig olika? Ja, jag tycker det. Och det är väl en del av världens mångfald och rikedom också att de beter sig olika och är olika. Och jag tror att många män uppskattar kvinnliga kvinnor och tvärtom. Liksom. Jag vet inte, det är väl inte så. Det är ju det som är problemet, att de säger att de ska erkänna individen. De pratar om att nu ska vi se människor som individer, inte som bestämda utifrån sitt kön. Och sen ändå babblar de bara på om könet och de definierar ju människor att de tillhör en viss grupp. Alltså, det är ju den här politiska korrektheten och genusteorin som utgår från att allt i samhället och all historia och alla fenomen beskrivs utifrån att det finns en könsmaktsordning. De är ju mer fixerade vid det här med könstillhörighet än vanliga människor. Så att jag tycker att vi vanliga människor som faktiskt inte tänker så mycket på kön att ha kommit längre i så fall. När det gäller att nå deras vision, så att säga. En sak har jag funderat på. Hur kommer det sig att det här med barnens färger, rosa och blått, upprör genuspedagoger så mycket? Alltså det är allt upprör dem. Eftersom om man letar med ljus och lykta så kan man hitta dolda maktstrukturer överallt. Jag kan hitta på maktstrukturer och hitta dem var som helst om jag bara letar. Jag kan hitta dem i mitt skafferi om jag vill. Jag kan hitta dem i vilket litterärt verk som helst och fast det litterära verket handlar om något annat så kan jag få det till att det handlar om något som det inte gör. Liksom. Det kan man alltid göra tolkningar av saker. Så att det är väl för att sysselsätta sig själva lite. Det verkar konstigt nog som om det manliga är normen när genuspedagoger ska eliminera skillnader mellan pojkar och flickor. Flickor ska inte ha rosa till exempel. Ja, jag tycker också det verkar så eftersom det här med dockor, eftersom pojkarna inte vill leka med dockor ändå och de kan inte styra in det på det i vissa dagis, då blir det väl att den enklaste lösningen är att plocka bort den. Alltså när verkligheten inte ser ut som man vill, då är det bara att förneka verkligheten och finjustera allting så att verkligheten förändras. Alltså förändra verkligheten istället och runt omkring. De är beredda att gå så långt att de är beredda att förändra hela den omgivande miljön om det inte går att ändra på individerna, vilket är ganska skrämmande egentligen. Och det tycker inte jag bevisar någonting. Jag tycker inte det är problematiskt överhuvudtaget att barn föredrar olika leksaker. Som jag skrev i artikeln så har de gjort undersökningar på väldigt små barn där pojkar föredrar hårda och flickor mjuka. Och det bekräftar också flera föräldrar jag har pratat med att det är så. Du säger att genuspedagogiken på förskolorna inte uppskattas av barn och föräldrar. Du har någonting att visa. Jämställdhet i förskolan. Status offentlig utredning 2006-75. Här står det ju till och med att den vanligaste bilden många verkar ha är att jämställdhetsarbetet motarbetas från föräldrahåll när frågan introduceras. Ett sådant exempel kommer från projektet Vidgade vyer i Östersund. En bit in på arbetet blev motreaktionen från några av pojkarna på den berörda skolan starka. De motarbetade personalen och det rådde mer eller mindre kaos i gruppen. Delar av föräldragruppen ville då att projektet skulle avbrytas och det var nära att personalgruppen gav upp. Men med hjälp av handledare jobbade de vidare och till slut löste sig problemet. Behövs det genuspedagogik på svenska dagis? Nej, det tycker jag inte. Jag tycker det är
man inte ska komma. Så jag menar, jag tycker inte att förskolorna ska ha ett politiskt uppdrag och införa någon... Jag menar, jag anser att genuspedagogiken och genusteorin och allt det här, om vi nu ska gå kolla varifrån det kommer. Jag menar, förskolepersonalen är offer för genuspedagogerna och genusvetarna, för att det står i förskolans plan att de måste ha jämställd, alltså de ska motverka stereotypa könsroller. Sen är det upp till förskolan om de vill ta in en genuspedagog. Och då kan de ju ansöka om genuspengar, och många förskolor gör det. Men genuspedagogerna tar ju till sig forskning som någon har forskat fram. Och det har ju genusvetarna forskat fram. Och det är faktiskt staten, det är partierna, det är regeringen, det är politikerna som finansierar den här forskningen. Varför är våra politiker så oerhört angelägna om att satsa på det här med genusvetenskap och genuspedagogik? Ja, det kanske låter bra. Fast jag tror faktiskt folk har börjat tröttna och inte tror att det här är så vettigt längre. Det visar liksom den enorma respons som jag fick på den här artikeln, att det var ett efterlängtat inlägg i debatten, som någon sa. Dels har de väl trott att det går hem hos den stora massan, och det kanske det har gjort en gång i tiden och kanske gör hos vissa, men jag menar, den politiska korrektheten är ju sån att man ska definiera allt utifrån grupper, och där allt handlar om vilken grupp som ställs mot, alltså olika grupper utövar makt mot varandra, och det är så hela historien beskrivs liksom, att allt är en produkt av att olika grupper i samhället har makt över andra grupper, och då har de ju bestämt att då har vi gruppen kvinnor och då har vi gruppen män. Och sen så är det ju upp till också de proffstyckarna att bestämma vilken grupp som är det offergruppen och vilken grupp som är förtryckargruppen. Jag antar att jag vet faktiskt inte varför det går hem hos folket, alltså, eller hos vissa. Jag tror faktiskt inte att det går hem hos så många som folk tror, utan jag tror faktiskt att vissa bara har gett upp helt enkelt och accepterar det för att de är trötta på det. Det finns en inbyggd motsättning i läroplanen för förskolan mellan å ena sidan kravet på att föra kulturarvet vidare och å andra sidan kravet på att motverka det som kallas stereotypa könsroller. Du hade läst någonting om det? Angående någon förskola här i statens offentliga utredningar då, från 2006, så är det ju en förskola i en svensk stad som där personalen får problem. De frågar sig här i rapporten, hur ska vi förhålla oss till kulturarvet angående då litteratur, sagor och böcker när det strider mot vårt uppdrag att motverka traditionella könsroller? Så även förskolepersonalen själv har upptäckt att det finns motsättningar, inbyggda motsättningar i läroplanen, och de vet inte hur de ska förhålla sig. Så de skriver att till slut valde vi att ta bort flera titlar, då vi inte känner att vi kan stå för det som böckerna förmedlar, eftersom det skulle då strida mot uppdraget som de också har att motverka traditionella könsmönster. Och så skriver de, vi vill inte att barnen ska bläddra i böckerna där både bild och text förmedlar passivitet för pojkar och passivitet för flickor och aktivitet för pojkar. Så de har ju också löst det genom att byta kön på karaktärer i sagorna, och även till och med gå så långt som att de förändrar handlingen. Men jag tycker att då förmedlar man ju bara den motsatta stereotypen. Byter man plats på man och kvinna, så förmedlar man bara den motsatta stereotypen. Jag tycker inte att något är vunnet. Hur definierar du jämställdhet? Jag skulle definiera det som att alla människor har samma möjligheter, rättigheter, skyldigheter, lika värde. Möjligheter att göra det de vill göra, som de individer de är. Och inte utifrån ett kollektiv, att så många vill definiera det, att det absolut till varje pris måste vara 50-50 fördelning inom varenda yrkeskategori, även om detta ska ske mot individernas vilja. Jag tycker liksom att man ska inte låta individens fria vilja få ge vika för att de vill infria sin utopi om 50-50 som faktiskt inte går att uppfylla på naturlig väg. Och jag tycker också det är lite skrämmande när man... Och om jag skulle säga att jag vill gärna bli bilmekaniker eller brandman, så skulle det hyllas i det här genusetablissemanget. Och de skulle tycka att jag verkligen var vettig och det här var mitt sanna jag som talade. Men om jag sa att jag vill bli barnmorska, jag vill ta hand om barn eller jag vill göra något annat som är typiskt kvinnligt, då skulle de ju tycka att det här är inte din fria vilja, utan du är offer för de här patriarkala strukturerna. Och vem är de att sitta och säga och spela Gud och säga vad som är min fria vilja eller inte? Jag tycker de har fått storhetsvansinne.